jag blir väldigt rädd. Och den här känslan av att liksom, det är väl adrenalin, liksom, man blir helt upphetsad, det låter ju perverst. Men att, en del tycker så här, men nej, jag kollar aldrig på skräck, jag undviker det liksom, till fullo. Och jag undviker väl att kanske gå på skräck på bio för att jag vet att det blir för liksom, stor effekt. Jag är själv extremt lättskrämd och mörkrädd som fan, men det är ändå värt det liksom. Det är spännande och härligt. Första filmen jag har valt är en av mina absoluta favoritfilmer överhuvudtaget. Psycho, en klassiker från 1960 och Hitchcocks bästa film, om man får säga så. Jättebra, läskig, sådär, men oerhört snygg, så det är skitbra. Mrs. Bates. Nästa film jag har valt är ju The Others. Riktigt obehaglig film tycker jag. Spöken är ju en av mina också så här skräcksaker som jag har, och det otäcka barn i den också, vilket jag inte gillar. Och sen har den en twist på slutet. Det gillar jag. Det behöver inte alltid vara liksom en mördare som, och i det här fallet så är det ju inte direkt någon som blir mördad. Men att det bara är jävligt creepy och man vet inte vad det är som händer. Och när det är spöken så kan ju faktiskt också vad som helst hända, vilket jag tycker känns bra fast ändå inte. Sista filmen jag har valt för dagen är The Ring. Också en bra klassisk skräckfilm. Även där otäcka barn som jag inte gillar. Alltså jag gillar ju barn i övrigt, men just i skräckformat så skrämmer det ju skiten ur mig. Liksom. Alltså det är ingen film jag ser när jag sitter ensam hemma och myser kanske, men den funkar att se om och om igen. Ja, den är fan äcklig. Det är den. Hayden? Själva storyn i sig om att det är ett mördande videoband som alla ser på, så dör man efter en vecka, skulle jag vilja säga en ganska dålig story. Men på något sätt så funkar det ändå. Man vill ju veta liksom hur det här funkar, och de lappar ihop det ganska bra i slutet. Sen fick den ju en uppföljare som sög, men den behöver vi inte prata om idag. Det här är tre filmer som jag tycker är väldigt bra, som har betytt någonting för mig under tiden, så här, som att liksom, de har satt ett spår. Man kan ju se ganska mycket skräckfilmer och sen så bara säga ja, så glömmer man den, så många filmer. Men de här är sådana som jag har värt att tycka liksom, att de här köper jag och har i min filmhylla. Sen, som jag sa innan, så tycker jag att film på bio, det kanske är lite för läskigt för mig. Så det funkar bra att se hemma i soffan när man har sällskap. Med bra ljud.